Hoover Dam är ett av tidernas tveklöst djärvaste byggprojekt. Det enorma vattenkraftverket uppfördes mitt emellan de amerikanska delstaterna Nevada och Arizona under den stora depressionen på 30-talet, trots massiva protester från kritiker som menade att man företog sig det omöjliga. En rätt trist inställning får man säga. Alla installatörer vet att ingenting är omöjligt med rätt material. Här ser vi några av rören som användes, något större modeller än de man hittar under diskbänken. Notera VVS-arens okonventionella installationsteknik. Hoppas han hade ett generöst risktillägg. Och i denna bild montering av en väl tilltagen spjällventil. Parallellt jobbade elfirman på med sin del i bygget. Här dras det ledningar till turbinerna, vidare till transformatorstationen och därefter ut på elnätet. Redan 5 år efter att offerten godkänts täppte man igen truten på kritikerna när dammen stod klar. 222 meter hög, 6 miljoner ton tung. En sannoliken majestätisk installation och en fin post på CV:t för de 23 000 arbetarna. Lite kompensation för de dåliga arbetsvillkoren med långa dagar och obefintliga säkerhetsrutiner. Ett jobb med både plus och minus alltså, som det brukar vara med elektricitet. Idag genererar Hoover Dam 5 terawattimmar per år. Hela 50 gånger mer än exempelvis Lilla Edets kraftverk vid Göta älv. Kanske är det därför Nevada har lite fler Jack Vegas-maskiner än Västra Götaland. Ja, så kan det gå när man trotsar tvivlarna och ger sig på det omöjliga. Med hårt arbete och rätt material kan man installera sig hela vägen in i historieböckerna.